Då så. Vi ska börja med koordinatsystem. Och då ska jag ge er chans att uh, ta fram era mobiltelefoner och översätta den i ert språk. Koordinatsystem. Okej, okay. så so, vet ni redan för ert språk, hoppas jag. Få höra från arabisktalande. Vad är det på ert språk? Okej, okay. och på... Eh, vad heter ämnet då? Dari eller uh, persiska? Okej, okay. så ni förstår det nu. Det handlar den här, om koordinatsystem. När vi pratar om koordinatsystem, då pratar vi om två linjer, lin, tallinjer som korsar varandra. Okay. Så Vi pratar om tallinjer som korsar varandra. Eh. Den här vågrätt, eller horisontell heter den. Den här som jag pekar nu. Den heter x-axel. Så så. Så. Och den här vertikal eller lodrätt heter den. Jag skriver här, den heter horisontell. eller vågrätt. Våg, som en våg, den går bara vid vattenytan, säger det. Och den här eh, kallas vi för E-axel. Och den heter eh, vertikal. Nu är jag lite vertikal. Linje eller Ludret heter den. Så Alla dessa använder vi ibland. Eh, vi byter namnet ibland. Jag säger ibland Ludret, ibland Vertikal eller ibland E-axel. I, I mitten här, där de korsar mot varandra, då heter den Origo. Okay. Det är jättemånga ord nu som ni jag har sagt nu. I origon är det hela tiden noll och noll. Alla fattar? Frågor hittills? Nej? Okej. Okay. Så. So. Nervi vi pratar om koordinatsystem, vi har en punkt, kallas det, som börjar med x hela tiden och y. Jätteviktigt. Var hittar man dessa punkter? Som sagt, det första som ni, ni måste förstå är i origo, där koordinat på den, punkten på den, den här heter koordinat. därför att det heter koordinatsystem. Så den här punkten, det är också en punkt. Okay. Om ni använder GPS när ni åker så ni kan sätta in punkten där, Så kommer ni till eller koordinater, så kommer ni till destinationen. Men eh, därför att vi pratar om liten uh, skala här. Då pratar vi om den här punkten är origo med koordinaten 0 och 0. Man läser och emellan här, inte komma okay? Därför att vi, vi säger bara komma till exempel 2,3. Det här är en decimaltal. Men när vi har en parentes och sen skriver jag 2,3. Då läser jag den som en koordinat. 2 och 3. Okej, okay. 2 och 3. Utan koordinat, då är det decimal här. Då är den här är decimal. Utan parentes menar jag. Utan parentes, då är det decimal. Med parentes det är koordinat. Okay. Frågor hittills? Inget. Allt är självklart. Ja, vad bra. Nu ska vi titta. Ja. Från den här nu då, från, no, från... origo och höger den, höger, alla x här är positiv. Vänster av den, alla x här är negativ. Och från origo går vi upp, allting där är positivt när odd är negativ. Alla fattar? Yes, vad bra. Nu ska vi titta. Jag kommer att använda samma. Samma som jag har använt innan, två och tre. Jag ska titta på det första exempel, två och tre. Jag ska ha min... Aha. Jag måste göra så att det blir jättefint. Okej. Okay. Inte så fint, men det bästa jag kan. När ni graderar, när ni graderar er en graf, det här är en koordinatsystem, om ni börjar två steg här som ni ser, och ni börjar ett där, det måste vara här också två. De är samma, lika långa emellan. Ni kan inte skriva ett, ett här och sen tre nästa. Okej, okay? två, tre, fyra, och här är det ett igen då, två, tre, och här är det minus ett. Här är det minus två. Här är det minus tre. Man kan fortsätta. Här är det minus ett. Minus två. Minus tre. Man kan fortsätta där. Okej. Okay? Kom ihåg att det här är x-axel och det här är y-axel. Man börjar med x och sen y. Alla fattar. den här tvåan är X och tre är i. Så om jag har tvåan här, jag ska göra en annan, så ni ser det. Så här är det min X, det är två. Och här är min Y, det är tre. Sen gör jag en triangel, en rektangel. Där de möts, där är det min punkt. Frågor hittills. Där de möts, där är det punkten. Två och tre. Frågor? Inga frågor alls? Inga funderingar? Nej. Okej, okay. negativ ett och fem kanske säger vi. Negativ ett och fem. Så här är det väl x och I. Så Ska vi titta igen. Där är negativ, ett. negativ fem är negativ ett. Äh, positiv fem är någonstans här. Där är positiv fem. Och det ska vi göra en triangel. Där de möts är det punkten. Det är negativ 1 och 5. Okej, okay. men om jag säger så här att jag är här då, i den här punkten och frågar jag vad är det är för koordinat Badai eksponen, badai e. Kenal kan saya? Uh-huh. Pesan. Negativ två R i jättebra frågor på den. Mm. Jag sa till er innan, ni ska göra en rektangel. Så vi gör det. Gör vi en rektangel. Här är det. Där, det där de möts. Fyra och negativ, två. Okej, vi tar en till.

Buat saya Andra. Ya. Tak kali ya. Buat saya Andra. Pada hari dan for for Har ada ya. Minus Minus Vera. Vi börjar hela tiden med X, Så det måste vara minus fyra och i är minus ett. Frågor hittills? Nej. Tycker ni att det går, det går att göra... Yes. Inteme E. Ya. Yeah. Okay, good, brother. Okay, this is the video. This is the video. Then some colors proportionalidad. Okay, Urman, we must first thank you. Then,

Apelsiner kostar 2,20 kronor per kilogram. Okej, okay. så vi skulle titta på eh, kilogram här. Och sen den andra är ju kronor. Och kilogram eh, Säger jag att det är ju X, oftast är det X som vi bestämmer, och sen i är den som är resultat, hur mycket vi ska betala. Så Om jag skulle köpa noll kronor, noll kilo, hur mycket ska jag betala? Ja, hur mycket ska jag betala? Ingenting, då är det noll också. Om jag köper ett kilo, hur mycket ska jag betala? 20 kronor. Om jag köper två kilo? 40. Okay. Och sen fortsätter det. Är ni med? Okay. Det här är, skriver man, värdetabell. Den här som jag har gjort nu kallas för värdetabell. Om ni har värdetabell, ni kan göra en graf genom att använda koordinatsystem. Så här är min X, det kallades jag för kilogram, eller vikt heter det kanske. vikt i kilogram ya kan anda and put praktis kilogram oh har ada price i ya ada for price ok dari kronor ala fatar Mm. Så om jag köper ingenting, jag ska göra så här, ett kilo, ett, två kilo, tre, det räcker med fyra. Sen har vi 20 kronor här, 40, 60, 80. Ser ni att det är samma från 0 till 20 och sen 20 till 40, där är 20 emellan hela tiden. Det ska vara lika hela tiden. Skillnaden okay. mellan två avstånd ska vara lika. Okay. Det ska jag ha, säga. Om vi köper ingenting, då betalar jag ingenting. Är ni med? Så min punkt är här. Om jag köper ett kilo så betalar jag 20 kronor. Köper jag eh, två kilo så betalar jag 40 och sen fortsätter den. Där fortsätter den. Som ni ser redan. Och sen man kan, man kan göra en, uh, en, en linje. Så fortsätter den. Okay. Om, om det börjar här, om det börjar genom origo eller går genom origo, det kan hända att den kommer så också, också, men om det går genom origo eller börjar genom origo, det heter den proportionell. Alla fatar eller frågor hittills. Det betyder att det är inte proportionellt. Vi ska ta ett exempel som... Ja, det börjar inte här. Det börjar antingen här eller här eller där eller där. Det börjar inte i 0 och 0. Är ni med? Okej, okay. då tittar vi på en annan exempel. Till exempel livskortserien. 3 dagar. 975 kronor. Sju dagar. Eh, 1995 kronor. Och frågan är, är priset Proportional, mot antalet dagar. Okay. Hur man testar det. Om det är proportionellt eller inte. Vi ska titta. I den här första här. Sys Nej. Där. Nej. Där. Spelar ingen roll om jag kollar här så dividerar jag den. Och Det här är ju Och Det här är 5. Om jag dividerar 100 med 5 så får jag Fortfarande 20. Alla fattar ni? Alla fattar det? Okej. Okay. Om jag har 80 dividerar med 4. Det är fortfarande 20. Är någon som ringer? Aha det är, det är... Jag ska bara ta in... Nej, det var inte det. Vi, bör, vi börjar inte än. Um, Okej, okay, det tar jag. Okej, okay. men här, vi måste titta. Om jag skulle dividera 975 med 3, vad skulle jag få då? Om ni provar att dividera den. 325, okej. Okay. Och sen om jag skulle dividera 1995 med 7, Det är det 285. Ser ni att de inte är lika? Det är inte proportionellt. Okay. Det betyder att det finns, uh, finns avgift för uh, kortet, heter det. Liftkort, inte liftkort. Lift

Ja precis. Tänk på den här som är en X och tänk på den här som är en i Så det blir hela tiden i och X. Om ni får likadant allihopa då är det proportionellt. Om det är inte är likadant då är det inte proportionellt. Okay? हा